Var är ni kommer ifrån? Från flygningsutbildningen i Afrikapma. Och vad är det ni hittar på här idag då? Just här står vi och kvar. Som vi, ja, för att dela ut alla. Ja, i Fashion Week. Vad är den här klänningen gjord av då? Hönsnät, och sen har vi tagit tidningspapper över det och sen har vi klippt ut blommor och sånt där. Vi ska bara ha såna här gubbsoffla hängandes ut så, sen ska den hatten på alltså. Vi ska sen ta oas och sen ta några tulpaner och slingande runt. Det ser ut att vara någonting i modets tecken också. Lite väska. Vad är det här för något då? Det är en dekoration, bootsdekoration. Ska väl mest stå här och se fina ut, skulle jag tro. Ja, faktiskt visa upp vad vi kan och hur vi gör det och sånt.